Hej! Jag heter Jens Söderblom. Välkomna till min kanal här på YouTube. Där jag gör filmer om äventyr och vandringar i skog och mark och inte minst fjäll. Jag åker lite skidor, fiskar en del och testar lite utrustning. Kommer med tips på vad man ska ha med sig och hur man ska tänka när man är ute och rör sig i naturen. Kanalen passerade för en tid sedan 10 000 prenumeranter och 1 miljon visningar. Det känns väldigt fint. Tack till alla er som har gjort det möjligt. I den här lilla 10K special-filmen så tänkte jag presentera några favoriter från de senaste 5 åren i form av topp 3-listor för bland annat kärvaste vädret, finaste lägerplatsen och bästa turerna. Men först något kort om varför det alls blev en YouTube-kanal för mig. Det var inte helt givet, ska jag säga. Det började egentligen med att jag gav mina barn en GoPro-kamera som de fick ha med sig när vi var ute i naturen och vi vandrade. Hej och välkomna till en ny video! Idag är vi i idrott. Häng med! De skulle leka YouTubers, de var i den åldern, så jag tänkte att jag skulle motivera dem lite. Vi hade bland annat med den uppe i Dalarna och uppe i Härjedalen. Är det bra stöd? Ja! Är det kul att vandra? Nej, bra. Så där, nu har vi gått en liten bit. Vi har kommit ganska högt upp, snart till samma nivå som molnen. Nu ska vi börja vandra. Här är det. Eftersom jag är lite fototeknikintresserad så hade jag lite svårt att hålla mig borta från kameran själv. Och sen följde det sig så att jag och min son då, Tor, att 2020 när han var 8 år, så tog vi oss an den här klassiska utmaningen att sova ute en gång i månaden hela året. Och då kändes det kul att dokumentera det, och då tog jag ett lite större ansvar för det. Så att det blev olika naturreservat, nationalparker och lite paddlingar och sådär. Så vi rodde i hamnen och då var man ju lite varm i kläderna. Och sen samtidigt så följde det sig så att barnen började bli så stora att jag kände att jag kunde ge mig iväg på den första ensamvandringen i modern tid när jag var ute lite längre. Från Abisko till Nikkaluokta, den klassiska Dag Hammarskjöldleden. Då hade jag med mig GoPro-kameran. Dokumentera lite grann så här för att jag visste inte hur jag skulle klara att vara ute så länge ensam. Sen klippte jag ihop det där. Mest för skoj skull egentligen. Jag bara filmade rakt upp och ner och gick och pratade. Nu har den filmen över 60 000 visningar. Så det är lite hedrande. Och ja, på den där vägen är det. Sen har jag fortsatt och det har blivit lite högt och lågt. Första åren så blev det en del filmer. Det var lite spritt. Det blev någon från en djurpark när vi hälsade på. Det blev någon film från en båtutflykt. Men sen gled det över och blev mer och mer äventyr och natur. Och just nu är det huvudfokus. Får vi se om jag breddar den igen någon gång kanske. Det vet man aldrig. Om vi skulle ta oss an de här utlovade topplistorna då. Ut på tur, aldrig sur heter det ju populärt i folk. Men vädret kan ju ändå vara lite av en utmaning ibland. Och det här är då 3 tillfällen där jag särskilt minns hur vädret har satt sin prägel på upplevelsen. Och på 3:e plats då, Atlantregn på Lofoten. 2022 var jag korsade den nordatlantiska ögruppen. 160 kilometer, väldigt vackert, jättebrant. Men det var några dagar där när det verkligen piskade in ifrån Atlanten, regnet. Och på campingsemester till Nordnorge, sa de. Det blir kul, sa de. Och jag kände det här att det finns ju ingen riktig skaljacka som håller tätt för ett sånt regn. Det blev verkligen blött in i märgen. Till slut var det också så när jag skulle slå läger en av de värsta kvällarna där att det var så blött i marken att jag fick klättra upp på ett klippblock mer eller mindre, sätta upp tältet för att jag skulle komma upp lite grann på vätan. Plats nummer 2. Vind och regn på Luttulahto. Det var i 2024 när jag och min färdkamrat David var i Sarek. Vi skulle passera den arktiska högplatån Luttulahto där. Över 1000 meter över havet. Vi kom vandrande upp skrå från Sarvesvagge. Hade haft det rätt kämpigt uppför och det började friska på och blåste som bara den. Det här färgades också av att jag glömde sätta på mig handskarna. Eller jag var för lat för att leta upp dem i väskan. Så att det blev rätt kärvt att sätta upp tältet där. Det löste sig till slut, men det var en sånt här väder jag verkligen minns. Plats nummer 1. Septembersnö i Sarek. Jag vet ju att det kan komma snö väldigt tidigt i Sarek. Men när jag vandrade in i en dal där, Njutesvagge,
så tilltog det så pass mycket så att det kändes som ett regelrätt vinter. Det blev ett riktigt tomtelandskap. Jag minns särskilt hur jag vaknade upp och tittade ut. Blev nästan lite komiskt när jag ramlade ut där, för att jag fick vandra ner mot Pårekslätten i ett regelrätt winter wonderland. Fullt så mycket snö hade jag inte riktigt faktiskt väntat. Det finns naturligtvis många väder som inte kom med. Så några hedersomnämnanden. Jag minns bland annat den nattliga turen över Fulefjället på turskidor. När vi med ganska små barn hade kalkylerat lite tokigt under midvinters tur. Vi går i snöstorm med vinden i ansiktet över fjällplatån där. Det var kärvt. Jag minns också en blåsig färd längs Kungsleden. Det minns sista vägen på väg ner mot Saltolukt där jag skulle gå i mål. Där träden verkligen vek sig i vinden och jag låg vaken ganska länge och undrade i tältet om det skulle hålla. Det gjorde det. Sista hedersomnämnande är när jag och Tor vandrade Vålådalsfyrkanten och det hade kommit så mycket regn att vi fick gå med vadarskor halva första dagen. Vi hade vatten upp till låren faktiskt bitvis. Det var spännande tur det också. En av mina favoritkategorier då, finaste lägerplatsen tänkte jag att vi skulle ge oss på då. Och det är en tuff kategori verkligen, för att om det är någonting jag tycker är viktigt och lite roligt så är det att leta reda på så fina lägerplatser som möjligt. Och här har jag försökt att plocka inte alla från ett område. På plats 3, hängmatta vid Nittälven. Ja, det här var Nittälven i Bergslagen, en liten egentligen å som rinner fram där när jag har varit och paddlat Packraft några gånger. Det var under en helgpaddling när jag och Helena var där. Det var fullt i ett vindskydd vi hade tänkt bo i. Så att istället satte vi upp våra hammockar vid åkant. Ja, det blev riktigt, riktigt fint. Vi hade en liten lägereld där och satt och tittade ut över det här stilla flytande vattnet. Och satt i hängmattan och tog något litet att dricka och sådär och lagade mat på älvbrinken. Det var väldigt fint. Plats nummer 2. Övernattning på en platå på Gotland. Det var 2024 som jag var på Gotland och vandrade företrädesvis på något som heter Klintkustleden. När jag hade förmånen att få övernatta vid en lägerplats uppe på en klint, alltså en bergsknalle med härlig sikt ut över havet och milsvitt ner längs kusten söderut. Här satt jag vid en lägereld och såg solnedgångsfärgerna ut över vattnet och hörde vågorna rulla in. Väldigt, väldigt fint. Plats nummer 1. Lägerplats med utsikt över Rapaselet. Jag hade vandrat ner i Rapadalen hela dagen i djungeln där. Forcerat fram och sen sakta klättrat upp för bergsluttningen upp över 1100-1200 meter där på sidan. Inte sett jättemycket hela vägen, men till slut så fick jag den här magiska utsikten över Rapaselet. Med fantastiska färger. Jag släpade med ved som jag hittade. Någon hade gjort i ordning och lämnat ner i Rapadalen på någon lägerplats. Så att jag hade med det och gjorde en liten brasa. Mest för att jag såg framför mig hur fint det skulle vara. Ja, det var verkligen magiskt. Både kvällen där, även vakna upp och ligga i sovsäcken. Dricka kaffe och titta ut över berget. Så att, ja, ska jag välja en lägerplats så blir det. Men även här har vi egentligen skulle kunna ha hur många hedersomnämnande som helst. Jag nöjer mig med ett par stycken. Att övernatta i Brandstorn i Hälsingland har jag gjort. Bälsåstornet, fantastiskt fint. Jag har även övernattat i en grotta uppe i Hälsingland, superfin. Och nu senast faktiskt uppe på ett av Hälsinglands högerberg. Inte det högsta som jag sagt, Laxåsen. Väldigt fint. Jag har även bott uppe på i Skurskogens nationalpark sovit under bar himmel med härlig utsikt ut över Höga Kusten. Nästa kategori är de mäktigaste vyerna. Även här är det riktigt tuff konkurrens naturligtvis. Givet all fin natur vi har i Sverige och alla fina platser jag har haft förmånen att få besöka de senaste 5 åren. Men jag har ändå försökt plocka ut 3 stycken guldkorn som kommer här. På 3:e plats hittar vi utsikten över Stensjön i Tyresta nationalpark. Tyresta nationalpark är kanske mer känd för sin härliga urskog än sina utsiktspunkter. Men det finns faktiskt några riktigt fina vyer här också. Och min favorit är ändå utsikten man har ifrån Stensjöborg, den gamla fornborgen. Väldigt välbevarade fornborgen, ganska mitt i nationalparken.
Jag kan verkligen känna historiens vingslag när man sitter och blickar ut över Stensjön och över urskogen och även bitvis över det här stora brandområdet som finns där. Så tycker jag förtjänar sin tredje plats. På andra plats har jag kamvandring på Lofoten. Det är en magisk plats, Lofoten i norra Norge. Men en särskilt fin plats som jag kommer att minnas länge är när man går på en bergskam där på Västvågöja. Det var kämpigt och brant upp på bergets dalstuva. Jag kom dit mer eller mindre mitt i natten. Det var midnattszon jag vandrade. Men när jag kom över krönet där och såg havet och bergen breda ut sig. Det är något jag sent kommer att glömma. Fantastiskt fin plats. Och på första plats hittar vi Skirfe i Sareks nationalpark. En bit från Aktse om man kommer på Kungsleden. Claes Grundsten har sagt att det är den vackraste utsikten vi har i Sverige. Och vem är jag att säga emot det? Jag har varit där ett par gånger. En avstickare från Kungsleden och jag har kommit in via Rapadalen från Sarek. Och det är verkligen en episk plats med sitt 700 meters lodräta stup ner mot Rapadalen och med sin vy ut mot sjön Laitjaure. Så att, eller ska man se en utsikt i Sverige och så är det kanske den, och den är utan tvekan topp 1 på min topplista. Men återigen, jag har ett antal hedersomnämnanden för det här var tufft. Kebnekaise såklart, Sveriges högsta berg som jag har haft förmånen att få besöka ett par gånger. Och haft tur med vädret. Det är svårt att slå naturligtvis när man är så pass högt uppe. Och ser så långt över Sarek och fjälltopparna där uppe. Ut över Norge. Skarvatjokka. Av favoritbergen in i Sarek. Jag har inte varit uppe på så många. Men det sägs också att det ska vara ett av dem med bäst utsikt. Eftersom man ser så bra mot alla de stora massiven där. Så det är en favorit. Och sen Klintkustleden som jag precis nämnde. Jättehäftigt. Utsikterna därifrån regelbundet när man går på klintarna där. Och då har vi kommit fram till den kanske tyngsta kategorin, bästa turerna. Och så har jag skrivit på min komihåglagt inom parentes sällskapet borträknat. För det är så klart att alla turer egentligen med sonen och med familjen slår en nog så tuff bergstopp eller nog så häftig kamvandring. Men om man bortser från det och funderar på vyerna, färdvägen, lägerplatserna. Jag gör någon form av samlad bedömning. Och inte får välja mer än en tur också ska jag säga från samma område. Då är det ändå det här 3 riktiga guldturer som sticker ut. På tredje plats kommer Lofoten Thru Hike. Jag har pratat med den och varit med i de andra kategorierna också. För det är verkligen en så magisk plats och så ett sånt häftigt ställe. Jag gick alltså 160 kilometer från Moskenes ner till Svolvær. Ja, det är en riktig strapats med riktigt höga berg som reser sig rakt upp ur havet. Oväntat stor variation också mellan olika typer av lite mer lågfjällsliknande, lite kustvandring och sen lite mer nästintill högalpint får man väl säga att det faktiskt var. Så, ruskigt fin plats. På andra plats kommer en tur som sticker ut lite. Det var 4 dagar med timmerflotte ner för Klarälven. Vi byggde med familjen en egen flotte som kändes som en riktig insats faktiskt. Vi höll på i ganska många timmar med hjälp då, och instruktioner och sådär. Men ändå att vi hade gjort det och sen gled vi ner längs Klarälven i 4 dagar. Bitvis lite strapatsrikt där man skulle stå med en påle och staka sig förbi hinder och grund och annat. Men vi hittade också några riktigt fina pärlor till lägerplatser och det var härligt också att glida fram på älven och laga mat på flotten och umgås med familjen. Så att, riktigt fint. Och på första plats, ni kanske kan gissa det, Sarek, klassikern som håller. Det är 120 kilometer från Ritsem till Saltolukta. Den kallas klassikern som håller i guideboken och den gör ju det av en anledning. Den har otroligt fina kvaliteter. Jag vandrade ner från Akkastugorna via Kisuris, berget där, Rotesvagge, Tvärdalen, Snavavagge. Jag tog mig genom Rapadalen som är en fantastisk upplevelse. Och sen gick jag Höga vägen, så det är en av de vackraste vandringar vi verkligen har i Sverige. Till Skirfe, klippan där jag
övernattade, vilket tas upp på bucketlistan nu hur länge som helst. Och fick fullmåne där ute med fantastisk utsikt över Laitjaur-sjön. Och sen defilerade jag tillbaka via Kungsleden till Saltoluok. Det var en helt magisk tur. Frågan är om jag skulle göra om den någon gång. Det ska jag nog. Otroligt. Även här naturligtvis en rad runners up. Och bland fjällturerna så Kungsleden mellan Hemavan och Ammarnäs. Det var en fantastiskt fin tur. Jag gick med Tor. Den är lite grann ett Kungsleden i miniatyr. Man får prova på lite allt möjligt som Kungsleden har att erbjuda. Med vacker fjällskog, härlig hög alpin passage genom Syterskalet och högfjällsvandring. Så riktigt, riktigt fint. Där finns också en potentiell topp man kan gå upp på. Några stortoppar. Rogen runt tänkte jag också nämna. Eller Femundmark runt eller man ska säga. Alltså jag gick en 10 dagars tur från Grövelsjön och gick i en stor cirkel där. Nästan 16 mil tror jag. Och där tycker jag är häftigt. Den är en lågfjällsprägel och det är stora stenfält och annat. Men en häftig grej där tycker jag att vi har ett sånt enormt stort faktiskt vildmarksområde så långt söderut. Så att det i sig tycker jag att det gör att den förtjänar ett hedersomnämnande. Och så skulle jag också nämna faktiskt Nikkaluokta till Abisko. Det är en ganska vältrampad del av Kungsleden. Eller Hammarskjöldsleden som det också kallas eftersom avslutningen inte är på Kungsleden. Men, så att man möter en del folk. Men det finns ju en anledning till att den är så populär. Den har fantastiskt fina kvaliteter. Man går verkligen genom otroligt vackra dalar, pass, följer vackra vattendrag. Naturligtvis kan blicka in upp mot fina toppar där. Det var mina jubileumstopplistor. Tack alla ni som prenumererar på kanalen, tittar på filmerna och för alla jättefina kommentarer och hejarop. Tycker ni att jag har gjort ett jättetokigt urval så får ni jättegärna säga det i kommentarerna nedan. Har ni tips på platser jag borde besöka eller vandringar jag borde göra eller äventyr jag borde ta mig an så tar jag jättegärna emot dem också. Eller har du egna minnen från någon av de här platserna så skriv gärna en rad om det. Det är alltid jättespännande att höra. Jag blir väldigt glad, inte minst av ni som är vänliga och berättar om hur mina filmer har inspirerat eller hjälpt er på era egna turer. Superkul att se och höra. Framåt, vi får se vad jag hittar på framåt. Som det ser ut nu så kommer jag att fortsätta. Jag sitter för fullt här och funderar över vad jag ska hitta på i år. Jag har inga riktigt färdiga planer men om familjelivet och jobbet tillåter så kommer jag fortsätta att ge mig ut och jag kommer fortsätta att filma. Jag skulle gärna fiska lite mer. Det blev en fiskefilm i alla fall i år. Kanske blir det en fiskefilm med fisk nästa år. Men jag har också en del områden jag vill besöka, turer jag skulle göra. Jag har fortfarande lite utländska turer jag skissar på och drömmer om. Får se om det blir någon sån i år, man vet aldrig. Och så lockar ju alltid Sarek. Norge skulle jag vara lite. Ja, det finns så mycket man skulle vilja hinna med. Men stort tack till er som har varit med de 5 åren som har gått. Nu kör vi på. Var rädda om er och ha det så bra så hörs vi.